Hej och välkomna igen till ett nytt avsnitt på den här Volvo 940. Idag tänkte jag att vi skulle ge oss på förardörren här och byta från fönsterhissar till elhissar. Åtminstone gör vi den mekaniska bytet idag och kanske blir själva kopplingen en annan avsnitt här. Men en liten statusuppdatering då är ju att dörrarna är bytta här på högersidan. Elen är lite halvt kopplad där då. Det går att styra framrutan här bara på den knappen som sitter där i alla fall. Bakrutan är ännu inte inkopplad till någonting, men kontakten i B-stolpen, färgerna och sånt är kontrollerade i alla fall. Så att vi vet vad det är för något som kommer ut där. Och vi har även tagit isär här vid A-stolpen på förarsidan för att få fatt i den här kontakten då. Ja, men vi börjar väl och montera ner den här dörrsidan. Av med dörrsidan. Jag börjar direkt med att veva ner fönstret lite granna. Vi kommer ju behöva det lite lätt nervevat så här sen när vi ska plocka loss mekanismen. Så vi kör dörrsida och så vidare här. Och när man tar dörrsidan så börjar man ju då med de här vita plopparna här under till. De ska man ju bara peta rakt ner. Tre stycken finns det möjlighet till. Och får man ju se hur många man faktiskt har kvar här. Jag har ju en hel dörr här som är donator till elhissarna. Och här kan vi ju kanske titta lite grann på den då. De här röda plopparna här nere är det ju som de här vita. Se. Så här ser de vita ut då. Så de sticks ju underifrån och hakar i de här då. Så bara. Så det är därför man drar dem rakt ner. Och det satt faktiskt tre stycken i den här dörren. Så det var full pott. Efter man har tagit dem så tar man ju resten av grejerna här då som håller på olika pluppar här. Och då är det högtalargallret här. Drar man bara framåt så här. Så hoppar det loss. Här sitter det ju då flärpar instuckna här. Men anledningen till att man tar loss det är ju de här plupparna då. Som håller dörrsidan. Vi kommer behöva ta den här lampan. Eller lampglaset här rättare sagt. Och det är bara att dra rakt ut. Och i bakkant på detta då alltså. Här inne så sitter det en plupp som håller dörrsidan. Och glaset sticker in och håller på den pluppen då. Ja. Och som ni ser så lyser det här och innan man håller på att koppla någonting med el så bryter man ju såklart batteriet då. Men där bakom lampan så är det ju en svart plupp i alla fall. Och det här glaset ser ut så. Så det är därför man behöver ta bort det. Sen måste ju själva veven loss då. Man får bända lite försiktigt på den här delen. Inte bryta av den. Det är ganska stor risk att den bryts av här när man bränder härifrån. Så man får lyfta lite försiktigt på den. Överkant här då så är det liksom den här går över så att man får lyfta den lite uppåt för att lyfta av den här då. En sån här krok är ju inte dum att ha då. Så fick vi loss den på översidan och nu gäller det att inte bryta av den då. Håller emot här lite grann samtidigt så jag trycker lite på baksidan här. Där känns det som den släpper. Så ser den ut på baksidan då. Det är de här två och det är ju här det är stor risk att den går av när man vänder. Där kom hela veven, inklusive skruven. Inklusive jag tog med den här brickan här bakom då. Så lägger vi det åt sidan. Vi måste ta ut den här också. Så. Då ska vi få ut den här plastinredningen här.
som är vid dörröppnaren. Och man kan ta loss den här. Men den här sitter på tre pluppar som är lätta att bryta sönder. Och då är det inte så lätt att få den på plats igen. Så jag brukar försöka peta ut den här utan att ta loss inredningen här. Och det gör man helt enkelt genom att vrida på den här låsgrejen här 90 grader. Den pekar utåt och inåt. Man känner när den lossar. Och sen efter det så lyfter man lite i den här inredningen. Och då ska vi lirka ut den här utan att bryta av den här nu då. Det är ju gammal skör plast. Kommer ut här. Inga större problem. Men om man bara är lite försiktig så lyfter man ut den. Och så ser man till att inte tappa den här låspluggen här som är helt i plast också. Nu så ska dörrsidan vara lös här. De här för övrigt tar man ju försiktigt med också då. Och så guidar vi över alla såna här pluppar nu då. Så att det lossar. Vi känner försiktigt här i början så att alla har lossat. Där lossar de vid högtalarna i framkant. Nu är den ute här nere. Den är, hänger och vinglar så här. Och då är det bara att lyfta rakt uppåt. Det är att tänka på nu när man lyfter av den här. Den är ju påhängd här uppe i överkant vid fönstret. Det är ju de här kablarna nu då som sitter på baksidan. Och det finns inte riktigt kabel till att liksom ställa ifrån sig de här. Så man kommer få liksom ställa den, hålla den samtidigt som man kopplar loss kablarna. Då lyfter vi ut lite i nederkant. Lyfter hela dörrsidan uppåt. Jag brukar börja här med bakkant så man hänger av den från den här låspluppen man har här i dörren. Och sen jobba sig lite framåt då. Så, högtalarkablar. Kan vi börja med då. De här ska ju vara olika storlekar då. Så att man ska inte kunna sätta dem fel. Så det är bara att hänga av dem. Sen har vi bakkant här då. Den här dörrbelysningen. Och det sitter en kontakt här under. Som man behöver hjälpa av med en liten skruvmejsel. Och så. Det är två pluppar här. Så. Och två öron den här då. Som man behöver lyfta lite grann på försiktigt. Så hoppar den loss. Och då är dörrsidan borta. Dörrsidan är av här då. Och vi kommer inte återanvända dessa dörrsidorna. För att som ni ser här. Är inte så himla farligt på just denna. Men det är lite skrynkligt där bak. Och där fram. Och det är ju ett klassiskt 947. Jag har ju kompletta dörrar här. Från en 740 som är då skrynkelfria. Som också har blå inredning. Så att de här kommer få donera elhissarna, lite kabelhärva för elhissar och sina dörrsidor. Då är vi tillbaka här då. Och det första vi gör är att plocka den här skyddsplasten här och i framkant här också. Så, och i nederkant här så sitter det med lite sån här klägg på då. Men det är bara att dra den uppåt så lossar det. Kan man lägga undan den. Och ja, då kommer vi åt här i nederkant. Och då ser man ju här då. Här är själva mekanismen fäst i rutan då. Så att det är det här låsklipset här som man drar framåt. Och så är det ett likadant klips här. Men nu ser vi bakändan så det ska ju också framåt då. Och sen är ju rutan lös då. Så när man tar det här så får man se till att det inte trillar ner hela rutan utan man håller under då. Och sen är det väl enklast och eftersom detta är en framdörr så kan vi väl lika väl lyfta ur den här rutan. Vi försöker plocka de här klipsen då. Det här främre är ju lättast så att vi börjar med det jobbiga här då. Se om vi kan trycka ur det på något sätt. Där åkte det lite framåt. Putta på bakänden på det så. Jag tror att man kan sätta de här sen i vilken riktning som man vill då. Så jag tror att man kan trycka in det här bakifrån sen. Lika väl. Så att man lättare kommer åt det. Lite tillbaka fönsterhissen då. Så skickar vi ner rutan lite. Ändrar vi lite på rutan här så. Flyttar det lite på sig. Så får vi lite lättare tag här i framänden på det.
Och där flög det iväg. Ligger här längst fram i dörren. Och så ser det klipset ut då. Så att det har ju suttit så då helt enkelt. Och det låser ju kring en kulled här då. Så det är en kula som går in i en plastplupp där då. Så vi kommer dra ut kulan ur plastpluppen. Plastplupparna får sitta kvar i skenan här då. Man kan ju dra ut dem ur sidan här också då. Men... ja. Vi tar den främre här också. Så, där har vi skjutit iväg den. Fiskar vi upp den också. Den ser likadan ut. Så. Nu gäller det att inte tappa rutan här då när man hakar av de här. Vi börjar väl med den bakre här kanske. Den som är trängst att komma åt. Och här behöver man bända lite grann då för att de ska hoppa ut de här kullederna. Gäller det samtidigt att inte ha sönder dem när man vänder ut dem. Själva kulleden är ju metall då, men med den här blåa innanför här som kulleden går in i, det är ju plast då. Den är ju gammal och skör. Men med hjälp av en... och ja, nu tänkte jag ropa hej här och säga att jag hade klarat det, men det gick faktiskt av en liten bit här på den. Men nu är kulleden loss här i alla fall. Se om vi kan få den främre här utan att göra sönder något. Den hoppar ut lite snällare. I bästa fall gick inte sönder där. Jag tror inte det i hela världen att det gick av lite plast där. För att de här låsklipsen ska ändå kunna fästa kring öronen som är kvar, men... så. Så, nu är rutan lös här. Och då håller jag den här i överkant. Så ska vi lyfta ur den. Se här hur jag kan visa hur jag lyfter ur rutan. Jag lyfter upp den i bakkant. Så att jag nästan vrider den 90 grader här. Innan jag tar ut den. Så kommer den enklast ut. Lägger vi rutan åt sidan så kan vi jobba ostört. Inget som är i vägen och ingen risk att vi gör sönder rutan heller då. Så vi passar på att vända oss om här. Titta lite på donatordörren. Vi kommer ju behöva göra samma sak här. Jag har skickat ner den här rutan lite granna. Och det är bara att koppla här rakt på motorn då. 12 volt. Så att jag har ett batteri här då. Så jag har kopplat in mig här i kabelhärvan. Man kan ta det direkt i kontakten här också om man är pricksäker och inte kortsluter. Men ja, man polvänder ju helt enkelt för att vilken riktning rutan ska gå i. Så går den åt fel håll så koppla, vänd på batteriet bara. Så går den åt andra hållet. Så nu har jag skickat ner den här lite lagom. Och här ser vi då bakre klipset. Det sitter ju mycket smidigare till här. Och det främre. Sitter ju precis samma som på den andra bilen. Så på den här kommer det ju inte vara några problem att komma åt dem. Utan det är bara att pilla ut. Och så ska vi kunna ta ut rutan även här då. Så vi kommer åt att jobba. Tar ut mekanismen. Så, där var de två klipsen ute. Och kan vi försöka att, här är det lite lättare att jobba när den ligger på bänken här. Så vi kan ju se om vi, ja, bröt sönder den direkt. Så, där hoppade den ut i alla fall. Vi får se om vi kommer åt den här bakre. Det sitter ju centrallåsmekanismen lite annorlunda på denna dörren. Spännande. Det här är ju en, står ju på denna dörren att den är från, jag vet inte, för mig att det stod att det var från 745, 945 någonstans.
Men det var väl på andra sidan i och för sig. Så att, det är inte säkert de här dörrarna kommer från samma. De ser lite annorlunda ut och det står olika artikelnummer här på sidan. Så att, men jag tror att i alla fall mekanismen ska passa här då, även om det ser lite annorlunda ut för centrallåset. Så lyfter jag lite grann här om, puttar upp rutan. Ska lägga undan mina clips här också. Så jag visar er lite grann här. Så, tomatodörren här då. Vi filmar så ni kan läsa åt rätt håll. 35-36-015 verkar artikelnumret på denna vara. Här står ju vinnet på bilen också, men det är lite otydligt att läsa ut här. Men jag är ganska säker på att detta är Volvos artikelnummer. 35-36-015. Och då tittar vi här då på min 944. ...94-30-127. Så det är ju definitivt ett annat artikelnummer på dessa dörrarna då. Och se också här. Här i nederkant sitter ju centrallåsmotorn monterad på de andra dörrarna då. Det kanske är så att det inte finns någon motor på dessa dörrarna. Utan att det är en sån där som... det är bara en... sensor här när man vrider på nyckeln och det finns ingen motor som låser upp, och det är ju ett problem då om man ska koppla in sådana här fjärrcentraler lås då. Så jag har tagit fram här nu då den här lilla grejen jag köpte då. Det är ett Kina-system, universellt fjärrlås då, får man en sån här liten dosa med lite kablar och uttag här, och så får man ju kabelhärva och sån här nyckel då. Så att det är väl ett framtida projekt att koppla in detta, och då behöver man ju se till att man faktiskt har en motor i förardörren. Så att vi får väl spana in det här närmare, om det bara sitter en sån här sensor för nyckeln här. För det var aldrig tänkt att den här bilen skulle kunna bestyckas. Det är ju basmodellen detta. Den har väl inga... aldrig tänkt att bestyckas med några sån här fjärrgrejer. Eller larm eller någonting sånt där då. Alltså det fanns ju massa tillval. Sånt som är standard i bilar idag. Men då vet vi i alla fall här att vi har en motor här på donatordörren. Och jag tror att jag har även köpt en sån här på en skrot en gång som... där jag fick lite grejer med. Som jag har liggandes någonstans. Men ja, den här kan vi behöva flytta över i framtiden. Men just nu så ignorerar vi den. Rutan är loss. Jag kommer dra upp den här rutan och lyfta ur den. Eller åtminstone bara dra upp den och lägga den. Här ligger ju dörren ner, så här kommer du inte åka ner. Så jag drar nog bara upp rutan och lägger den uppe så vi kan jobba med mekanismen här. Så, rutan är uppskickad, inte hela vägen, men jag ska kunna putta ner den sen igen också när vi behöver haka fast grejerna. Nu ligger skenan här uppe. Plastplupparna sitter kvar och de är lite lätt manglade. Nu får vi väl hoppas att det går att fästa rutan i dem igen, eller de här kullederna på de här armarna. Nu är ju nästa steg i att få ut mekanismerna här i båda dörrarna. Det som kan vara spännande att kika här nu då är ju att det ser likadant ut i den bilen man ska flytta över till. Och det gör det ju här då. Här har vi de två muttrarna. Här är det ju den här kåpan jag tagit bort på den andra dörren. Men där bakom är ju de två poppnitarna. Och här i framkant då har vi ju två poppnitar. Och här är något litet bläck som håller det. Så ja, båda dörrarna ser ju kompatibla ut i alla fall. Ja, då har vi riggat här donatordörren, borrar ut de här fyra poppnitarna här då. Och sen plockar vi den här skenan. Jag tänkte börja här med att återigen ta fram min lilla sån här krok. Och så försöker vi haka av här.
den här fjädern. Så hänger vi av den. Så kan vi ställa det handtaget lite bakåt så. Så kanske vi lite enklare kommer åt här. Vi kanske ska lossa den här också. Ja, jag tror vi gör det. Så vi kommer åt där och inte borrar i det här staget. Så, och vi chansar på att det är Torx 25 här. Precis som på alla andra ställen. Och det verkar ju funka. Så, vi ser. Är det en liten... Ja, jag lossar på den, sätter tillbaka skruven här igen så vet vi hur det ska sitta. Det är en liten bricka här som gör det till en led. Så, då kan vi flytta undan grejerna här lite granna. Så. Och ja, vi börjar väl med dem här i mitten då. Jag kör ett 5 mm borra nu. Vi börjar lite smått här så. Kan vi jobba oss uppåt i sådana fall. Men det är inte stort nog. Där lossar den. Så, där kom den också. Tar vi de främre här också då. Där kom den också. Tog sin lilla tid. Då har vi bara den här kvar. Sen har vi de här två skruvarna här bak, muttrarna. Och där lossar den också. Där hålen, de är ju i princip 5 mm. Möjligtvis 6. Så att... Då vet vi ungefär vad vi ska ha för popnita. Vi kan ju mäta skallen på de här popnitarna också sen då. Så får vi skaffa sådana nitar och dra i här när vi ska sätta fast det sen igen. Nu bör ju i alla fall motorn vara lös här, ja. Den hänger ju på den här flärpen här då. Metallflärpen. Så man puttar den lite uppåt. Rillar den ner här. Och då hänger den bara i den här skenan här bak. Så jag tänker... att vi skruvar loss där. Så. Nu ska vi se om vi ska hålla lite i den här medan vi tar loss den sista muttern där. Så. Och då är det den flärpen här. Som det hänger på nu. Så vi skjuter hela mekanismen lite uppåt. Och så lossar vi kabeln här. Så ska vi kunna plocka ut alltihopa. Och då satt kabeln genom det här främre hålet här då. Det är två stycken hål precis bredvid varandra. Men främre ska vi komma ihåg och dra ut den där sen när vi skickar i detta. Man ser till så det inte hakar upp sig. Då plockar vi ut alltihopa. Och ja, där kom det lite avborrad popnit. Och vi har... hela mekanismen ute här. Och här har vi då en nit kvar här. De andra här har ju hoppat bort. Yes, då kör vi väl samma visa här på dörren i bilen då. Borra ut de här två popnitarna här under. Plocka bort den här kåpan här. Hjälp här att hänga av den. Den här kåpan såg lite annorlunda ut än den andra dörren. Hade en liten flär på så där. Vi viker bara ner den så länge. Yes. Vi plockar loss den här då. Kommer bli det lite lättare för oss här att jobba. Så, ska vi inte tappa brickan här på baksidan. Vi får se här, nu lossade inte jag fjärden där innan. Nu får vi se om det var en dumt misstag eller smart här. Jag tänker att om vi tar ut skruven så kommer det bli lättare att lossa fjärden sen.
sätter jag tillbaks den där så länge med brickan. Så, brickan är tillbaks. Fjädern är loss. Vi viker undan det här. Ja, vi får se här. Så, någonting kanske. Ja, så. Så. Då är vi redo för att borra lite grann då. Ja, och batteriet slut då, typiskt. Batteribytet genomfört här. Där kom i alla fall den undre. Gör vi ett nytt försök här med den övre på det nya fräscha batteriet här. Se om vi får lite mer kraft. Där kom det. Så får vi plocka skräp här i dörren sen. Så vi inte har massa skrammel som ligger här. Ja. Vi tar väl de främre här också. Där kom den. Och den övre. Och där kom den. Då lossar vi på skenan då. Så, och fönsterveven har jag plockat av här igen då. Så, vi ser här. Då hänger den ju på den här nu då. Så vi lyfter av den där bara. Då får vi ut alltihopa. Tar den lite framåt. Kunna få ut den här. Så. Där var alltihopa ute. Då kan vi ju roa oss med att stoppa i elhissen här då kanske. Jag tror dock att jag ska passa på att smörja lite här. Det känns lite som att det är lite fett där. Men vi kan nog lägga på lite till här när vi ändå har grejerna lösa. Så, då är jag tillbaks här. Och det är insmort som bara den. Då ser vi om vi kan få in detta igen då. Det gäller att den här elkontakten vi ska kunna fiska ut den sen också då. Den ska ut i detta hålet. Nej, det är tvärtom. Vi börjar framifrån. Skicka bak. Så ja. Så, på att åka och köpa popnit. Ja, det vi kan göra är ju dock att hänga upp den här. Den hade ju en sån här flärp som man kan hänga det på. Och så kan vi se till att elkontakten här kommer ut ur rätt hål. Det är ju alltså den här som jag hängde upp här nu då. Och elkontakten ut genom detta hålet. Ja, då har jag varit på Hornbach här då. Hittade ett sånt här popnit-set här. Meister. Kommer 100 popnitar. 4 stycken olika varianter. Kostade hela 98 kronor. Så det måste ju vara kvalitet detta. Och jag borde ju såklart lära mig att bli en riktig YouTuber. Så att jag gör en unboxing-video allt på det här. Men jag kunde ju inte hålla mig såklart, så jag har ändrat i en popnit här. Men i alla fall så här ser kittet ut. Och ja, det är ju inte så mycket mer än att tången, det finns olika munstycken här då. Och ett litet verktyg för att byta. Och jag har redan bytt i det största munstycket här då. Det största är 4,8 mm nitar. Och
Det är ju det som stämmer ganska bra med att vi märkte att hålen här var ju drygt 5 mm då. Så, vi laddar en ny nit här. Så jag har redan justerat in här nu då så att hålen stämmer här. Jag har ju satt en där som sagt. Det andra hålet där stämmer i fram. Vi sätter en de här bak nu då och ser så att vi kommer åt dem. Vi gör så här, vi drar ut den lite granna. Och så börjar vi därifrån. Så att vi är nästan i slutet här. Så blir det lättare att hålla den med en hand. Precis, så vi hittar ett hål igen. Här ska vi vara då. Så, och jag känner niten här på baksidan. Så, har vi klämt in den lite. Tar vi lite större tag här. Ja. Där sitter den på plats. Och håller grejerna. Så, och när man släpper det här då så kommer ju själva stången ut. Svårare än så är det ju inte med popnitar. Så vi laddar på en ny. Vi tjuvstartar även den här då. Så att jag når med mina flickhänder. Där sitter den. Och då har vi ju en kvar här. Så. Så vi får i den. Där var den sista. Nu har vi gjort 4 stycken. 1, 2, 3, 4. Nu sitter den här på plats. Nu kan vi börja återmonteringen. Börja med den här fjädern. Har ju trillat all världens väg här. Kan vi börja med att sätta tillbaks. Vi åker i det här hålet då. Ligga mot det. Och nu när vi har loss den här i nederkant så kan vi haka på den här för hand. Till och med. Vi lossar den som vi har satt tillbaks lite temporärt. Sätter i brickan där bakom. Upp med den här igen. Nu är det ju lite besvärligt här om den är fjäderbelastad. Men så ser det ut i alla fall. Kan flytta lite närmare här. Sätter jag på själva stången på den här brickan. Innan jag drar in den så att jag inte nyper stången. Tanken är ju att den här bulten ska gå mot den här brickan då som ligger i hålet. Så att den här fortfarande kan löpa fritt här då. Då var det tillbaks med den här då. Och den skulle sitta något sånt här. Här bakom. Den flärpen upp så. Och sen skulle vi lägga de kablarna ovanför där. Så skulle den gå där. Så. Och där fäster vi den nedkant. Då är det här tillbaks. Så, vi drar åt de muttrarna här bak. Sitter de på plats med? Ja, men det känns ju som att vi tar de här högtalarkablarna ur vägen här. Vi ska väl rensa här nere. Nu hittar jag den sista popniten här också. Vi ska väl passa på att skicka i lite rostskyddsmassa här nere i dörren. När man sprutar i gegga i de här dörrarna så får man ju tänka dock på, ja, dels är det väl bra att ha plockat ut skit. Sen också att man inte sätter igen dräneringshålen. Så de kan man ju passa på att rensa. Här hade vi en gammal burk med lite granna kvar i. Rostskyddsmassa från Biltema. Då är ju frågan här nu. Jag kanske ska faktiskt hänga i fönstret först och sen skicka upp fönstret så slipper jag vara där nere och bröta i det gegget mer.
Ja, jag bestämmer mig för att skicka i fönstret här. Filmer här uppe så får ni se lite hur jag vinklar glaset. Där nere, hissarna står ju någorlunda så att man kan komma åt dem i alla fall. Jag vet inte om de skulle stått lite längre ner kanske, men det kommer ni ju inte se här nu. Vi får ändra kameravinkeln sen. Glaset då, jag börjar utifrån. För dörren böjer ju sig. Och så tar jag skenan och vinklar glaset. Så det dyker ner. Framändan på glaset. Trycker jag ner först. Blir det här lite enklare om man plockar av den här listen här på utsidan. Men det går utan det. Så. Så. Och när jag väl har fått ner hela skenan. Så kan vi ju. Försöka vinkla upp fönstret. Sätta den i sina spår. På båda sidorna. Och gå neråt här då. För att hålla detta fönstret för er löst. Ska jag försöka flytta kamerastativet här. Så vi kan se nederkant. Så. Jag håller fortfarande fönstret i överkant. Och vi ser här. Här är ju ett fäste. Och där borta är ju ett fäste. Och fönstret ser ni ju där framme också. Kanske ska jag börja med att försöka. Det är ju lockande att sätta fast den där nu. Men jag vet inte. Är det det smarta? Ja, men jag gör det. Det är ju här i bakkant sen som det kanske är lite trångare att komma åt. Vi skickar in den och den snäppte ju i. Så den var inte så trasig så att kulleden inte. Nu gäller det att justera de här blåa plastgrejerna här då. Så att de sitter rätt i sidled. Sen trycka in. Den satt. Var inte lika snärtig där ute. Men det kommer nog lösa sig sen när jag får på låsklipsen här. Vi provar med den främre här. Först då. Så, där har jag fått på den. Då är det bara att skjuta in den. Där är den hela vägen inne. Så ska vi göra likadant i bakkant här då. Jag kommer sätta detta låsklipset nu tvärt emot hur det satt från början. Så, bara för att det är lättare att få loss det då. Det spelar ingen roll vilket sida de sitter på. De låser ju över kulleden. Och här är det ju desto trängre. Nej, det var inte rätt. Den var nog bara på kulleden här, men den är inte inne den här kulleden. Det är kanske därför. Där hoppar den in. Där sa du ju snärt också. Då fick man lite bättre grepp här med trången. Och där hoppar den in då. Nu är vi nästan i mål här med monteringen. Där var vi i topp. Då vänder vi här på batteriet. Och där var vi bort. Så, vi skickar upp denna. Så kopplar vi loss oss här och så kör vi lite rostskyddsmassa i dörren. Och rensar dräneringshålen.
Ja, men det blir någorlunda bättre än ingenting, helt klart. De här dörrarna känns ju någorlunda fräscha. Så det kommer ju säkert förlänga dem en bra stund till detta. Då kan det ligga och torka där. Vi kommer ju behöva göra lite granna jobb här då. Här har vi kabelhärvan. Som jag har bara tagit dem. Några funktioner liksom redan finns ju i den här dörren. Till exempel det finns ju kablar för den här lyktan i dörrsidan och så här då. Centrallåset. Så centrallåset, motorn på den andra dörren. Den satt ju här och den gick en separat kabel till den. Men de andra kablarna här som gick i denna tjocka härvan har jag bara dratt ut. För de var ju avklippta här. Så att det som vi har kvar här, det är ju kontakterna för det här manöverreglaget här. De ser ut så här. Så det är ju fram och bak. Och här är det avstängningsknapp för om de ska få styra där bak. Och här är det elspeglarna då. De här kommer vi inte använda. Det är väl de här två då. Kommer inte användas. Men jag kommer ändå stoppa i dem här. För att om man någon gång skaffar ett par elspeglar så har man åtminstone kontakterna sittandes här. Så får man lösa resten av kopplingen sen. Det vi däremot inte kommer använda på denna är ju den här kontakten. Och den avklippta kabeln här. Det är ju till elspeglarna också. Och jag tror att jag kommer dela den här kontakten. Och vi behöver ju några av de här stiften som sitter här i. För att kunna lösa våran koppling sen inne vid A-stolpen. Så vi får se hur mycket av den här vi skrotar ner. Eller om vi kan få tag i stift någon annanstans. Det hade ju varit skönt åtminstone att ha den här sidan intakt. Den som går till själva dörrhärvan så att säga. Så om man köper elspeglar så kanske man kan fixa kablarna till speglarna och kontakten. Att de är med i bästa fall. Men det vet man ju aldrig. Det kanske aldrig blir några elspeglar på den här. Det känns ju som kanske den minst användbara funktionen. Men. När vi drar in den här härvan sen då så kanske vi får lossa på den här fönsterlisten här i framändan. Så att det kanske inte är riktigt färdigskruvat med de här dörrarna ännu. Hade det varit det så hade det varit dags att hänga tillbaka dörrsidan nu då. Och då gör man ju så att dörrsidan är ju precis som man tar loss då. Koppla på högtalarkablarna. Koppla på den här kontakten här bak. Häng i dörrsidan här uppe. Här hänger över den först. Och sen så hänger på den ner och se till att den går på alla de här plopparna. Inte banka på dörrsidan då utan försiktigt hjälpa den på plopparna. Så att man inte bryter av dem. De är ju jättesköra. Gammal plast. Så hänger på allihopa. Sätter i de vita plastlåsningarna i botten. Sätter på reflexglaset här ute. Sätter på högtalargallret. Och så sätter tillbaks den här plasten ovanpå här. Så har man ju återmonterat. Jag kommer avvakta med det. Som sagt. Men tills vi har kopplingen klart. Så det var väl det för denna gången. Nu är ju hissarna monterade i alla fall. Och nästa gång kan vi börja fokusera lite grann på vad som ska kopplas in i den här kontakten här vid A-stolpen. Yes, det här var i alla fall själva monteringsdelen och hur det ser ut här. Denna dörren är ju på en Volvo 940 1994 årsmodell. Då ser skenorna ut så här. Och det sitter popnitat. Och det var ju likadant på den här dörren. Som jag inte har en aning var det kommer ifrån. Artikelnumren på dörrarna har vi ju visat innan. I videon. Så. Ja. Det var väl det för denna gången. Vill ni se resten här? Elkopplingen kanske många är intresserade av. Den finns väl inte så himla väl beskriven.
Man kan ju liksom göra sin egen koppling. Men jag tänkte i alla fall koppla in mig på bilens härva. Och för det känns ju som att bilens härva är komplett. Jag ska mäta på det. Ska inte uttala mig kanske för mycket i förhand. Får ju mäta på det. Det är väldigt viktigt att man mäter. Man studerar sitt elschema och att man mäter så att man vet vad man håller på med. Man kan inte bara apa efter någon annan och tro att det ska bli rätt. Utan man måste mäta och kontrollera. Att mäta är att veta. Det är ju ingenjörens ordspråk. Så. Men vill ni se här och ska göra ganska ingående videos så får ni gärna kommentera kring detta. Och glöm inte prenumerera då så att ni inte missar den kommande videon här kring elen. Och ja, jag kan ju gå igenom elschemat och hjälpa er till lite hur man ska läsa dem och sånt kanske. För de som behöver det. Men ja, jag ligger ganska långt efter i videoredigering och annat. Det är mycket, det tar lång tid när man håller på att filma så här. Så att skriv gärna att ni vill se det. Så vet jag att det är mödan värt att filma det. Så ja, prenumerera, gilla, kommentera. Skriv gärna vad ni är intresserade av. Så vet jag vad jag ska lägga extra krut på. Så ses vi nästa gång. Ha det gott. Hej hej.